Oj, kolla här. Kolla här. Tomas, det här är en lavin eller? Ja, den är kontrollerad. Alltså, det är såna jäkla krafter. Nu, är det safe? Ja, ja, ja. De vet vad de gör. Pappa! Ja, det är ingen fråga. Pappa! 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 Harry, Harry, Harry. Det är lugnt. Det är lugnt. Pappa! Harry!